festen i år, den 24 februari 2007, anordnas av Astrid Blomqvist och Göran Mård med diverse medhjälpare. I år var det cirka 80 stycken anmälda till festen. Kommer bussen ner för Skara? Astrid Såre. Det är hon som har hand om. Ja, precis. Hon ska säga hej till allihop och hälsa välkommen. Var det så? Hej och välkomna. Det är bra. Kommer då ett litet axblock ifrån vårat husband Spinning Wheel.
Göran han kör lite karaoke privat någon gång ibland. Och då har han också en riktigt vit Elvis overall. Men ikväll har vi lurat upp honom på scenen. Han var alltså helt ovetande om detta spektaklet. Astrid lyckades att få Göran och köra en låt till. Alla som var här i Ljungsörs bygdegård var helt nöjda med den här festen. Även bandet tyckte de hade fått det bästa ljudet någonsin. Själva åkte vi över till XL för att titta på Detroit Diesel lite senare fram på småtimmarna. Passa på att titta och lyssna på Detroit Diesel. De hotar med att lägga av, vilket de också senare gjorde under år 2007. Dragplåstret denna kväll, det var Little Mike med Rock Around som stöttade upp.
It's Nick Mike!